I den här filmen ska jag gå igenom person eller medlemskortet. Börja med menyn som finns då till medlemskortet. Där ni kan använda er av spara eller spara och stäng. Den har förändrat någonting på medlemmen. Nytt för att skapa en ny medlem. Anslut. Att koppla ett familjemedlemskap. Under medlemskap. Att ändra inträdesdag. Och säga upp eller avsluta ett medlemskap. Och det går även att byta medlemskategori. Exempelvis om en medlem i hedersmedlem. Och att återöppna ett medlemskap där man av misstag har avslutat någon som inte skulle avslutas. Vilken person man står på kommer hela tiden att synas. Det ligger fast här uppe i huvudet. Liksom dess aktuella saldo. Den här personen har 225 kronor till godo. Då senaste avin inte har förfallit i betalning. Men betalning har kommit in. Man ser hela tiden personens personnummer. Och man ser var personen är medlem någonstans, i vilken förening. Under sammanfattningen har vi sedan personinformation med personnummer och återigen personens föreningstillhörighet. Förnamn, efternamn och kön. Kön sätts med automatik så det behöver man inte fylla i utan den känner av det utifrån personnumret. Och här har vi information om huruvida det är lokal eller central uppbörd. Och här är central uppbörd från lokal uppbörd nej. Och vidare så finns det kontaktinformation, mobiltelefon, ytterligare telefon och en e-post. Under kontaktinformationen så har vi folkbokföringsadressen. Och längst ner har vi information om medlemskapet, inträdesdatum och föreningstillhörighet och vad det är för status på medlemskapet. Längre till höger här så har vi en lista med aktiviteter som kommer att dyka upp här eftersom. Man kan lägga till manuella aktiviteter, till exempel i form av ett telefonsamtal som man vill logga är utfört. Inkommande eller utgående. Även lägga in anteckningar om vi byter flik så går det att skriva in en anteckning. Och bifoga någonting man skulle behöva. Och vi ser även här under avgiftsklass att vad det är för medlemskategori och förening, distrikt och förbund och med vilket startdatum medlemskapet är registrerat. Ytterligare saker som finns på medlemskortet är information om hushållsmedlemskap, koppling där mot en hushållsmedlem, betalningsinformation, kunders kontra, eventuella förtroendeuppdrag, genomförda event, eventuella medlemsförmåner,
övriga adresser och andra detaljer. De här går att öppna och stänga. Det var det jag tänkte gå igenom gällande grundinformation på medlemskortet.